Ghost of Tsushima var inte bara ett spel, det var en upplevelse. En hyllning till Kurosawas filmer fylld av ära, uppoffring och en ö som skrek efter att bli räddad. Jag tillbringade dussintals timmar som Jin Sakai på Tsushima. Nu, 5 år senare, är vi tillbaka i feodala Japan med Ghost of Yotei. Frågan är inte om det här är ett bra spel. Det är trots allt Sucker Punch som ligger bakom. Frågan är istället, kan det fylla de massiva sandaler som Jin lämnade efter sig? Ghost of Yotei utspelar sig år 1603, det vill säga hela 300 år efter händelserna på Tsushima. Vi spelar som Atsu, en ung legosoldat som bor på ön Eso. Hennes historia är mer personlig, driven av hämnd snarare än ett helt krig. För medan Tsushima kämpade med Jins ständiga konflikt, samurajens ära mot andens nödvändighet, så känns Yoteis berättelse mycket mer elegant. Atsu omfamnar sin mörka roll snabbare, vilket ger berättelsen en otrolig drivkraft. Det är ett råare, mer brutalt drama. Den här förändringen återspeglas i världen. Eso är ett fantastiskt landskap av snöklädda berg och täta skogar, helt annorlunda än Tsushimas stränder och lundar. Men arvet från anden lever vidare. Atsus tekniker känns som en direkt mer utvecklad version av Jins. Som om generationer av myten har förfinat stridsstilen. Den tvekan som Jin kände är borta. Nu ersatt av en kall, dödlig effektivitet. Striderna i Tsushima var fantastiska. En blandning av tung pareringsbaserad duellering och snabb stealthbaserad ghost action. Yotei tar den formen och spetsar den. Stance-systemet är tillbaks, men nu med en ny weapon stance som fokuserar på kedjeattacker samt att bryta igenom fiendernas försvar och avväpna dem. Duellerna är fortfarande spelets höjdpunkt. De är filmatiska, dödliga och det nya counter-stagger-systemet gör att de måste vara ännu mer aggressiva. Atsu har till sitt förfogande även rökkapslar med spikfällor och hennes kunai kan kastas iväg för att slå ut flera fiender samtidigt på ett otroligt tillfredsställande sätt. Tyckte du att Tsushima blev lite repetitivt? Yotei löser detta genom att introducera nya fiendetyper som tvingar dig att byta stance och verktyg oftare. De är snabbare, mer krävande och i slutändan skapar det en djupare sandbox-upplevelse. Eso är visuellt slående, för medan Tsushima var vackert med sina ginkgoträd och gyllene fält erbjuder Yotei ett mer robust landskap. Här bjuds det på kalla vintriga scener med kontraster mot dundrande vattenfall och de nya vertikala bergskedjorna. Utforskningen känns också mindre som en checklista den här gången. Guiding Wind är tillbaka, men spelet har lagt till en liten parkourkänsla till rörelsen, vilket gör att du kan klättra på fler ytor, vilket verkligen behövs i de bergliga klimaten. Och samlarobjekt som dikter och hot springs, de är fortfarande där och känns lika lugna och belönande som förut. Spelet har behållit sin minimalistiska HUD och biografiska känsla, vilket gör det till ett av de mest uppslukande spelen du kan spela. Ljudbilden i Yotei är lika stämningsfull som vacker och den skapar en inlevelse precis som det ska vara. Dramatiska stråkar och eteriska visslande blåsinstrument fångar verkligen den japanska miljön i spelet.
Du kan även spela specialläget Watanabe Mode där orkester byts ut mot lo-fi musik i sann chillbeats-anda. Spelet har ett av årets absolut bästa soundtracks, utan tvekan. Den kända historien för Tsushima om Jins moraliska fall var mästerlig. Men Yotais mer fokuserade personliga hämndberättelse med Atsu känns mer omedelbar och konsekvent. Sucker Punch har tagit den exceptionella stridsformen från det första spelet och förfinat den, vilket gör den snabbare och mer dynamisk. Världen är annorlunda, men lika magisk. Det här är inte bara mer Ghost of Tsushima, det är en mörkare, mer utstuderad evolution av andens legend. Om du älskade Jins resa är Atsus oundviklig.